För att ingen ska prata med mig då. Så trött på de här jävla kamerorna hela tiden. Det är klart vi ska fixa grejer, men vad är det för grejer vi ska fixa? Skydd. Och masker. Läcka masker va? Här har du jobbet. Ja. Ja. Men jag kommer inte att göra detta så det ser ut som lejonhår. Fast ja. I den färgen. Som tänder. Jag gillade ju den masken han gjorde till mig i OS tyckte jag. Du, förra... Holmberg. Fråga mig hur många skott i huvudet jag fick förra året. Jag minns inte ens. Ja, Holma hade 4 galler förra året. Sila fruktyoghurten. Sila du fruktyoghurten. Färsk glisa faktiskt av pulver också. Gällande styrkan. Vissa kommer köra funktionell hypotrofi direkt. Vissa kommer köra... Välförtjänt. Men, du, håll upp han, det är snart klart. 10 minuter kvar. Ja, den har du glömt i... Nej. Nej, jag tar den. Ny challenge för 1000 burpees. Jag körde också den. Jag trodde jag skulle åka dit och hämta ut det bara. Jag både skriftligt och uppkörningen. Jag blev så, första jag fick göra, då sa hon bara, du måste visa handsignalerna. Ja, om liksom lamporna inte funkar på bilen så du måste ju kunna handsignaler. Så jag fick veva ner rutan och så typ bara satt jag och vinkade lite så här typ. Hon bara, okej. Det är lugnt. Ja. Kan ju känna på att vara åttor. Det är för lätt. Hur många var det här va? Det var ett gott så för att jag passade alla vodka någon gång. 4800! Vad fan han sitter då? Alltså kan du känna att du har stabilitet på så här lite så här. Man ska lyfta allt med ryggen och vrida samtidigt, är det... Det är jobbigt. Fan, sjukt mycket jobbigare än jag trodde det skulle vara.